Ja, det är en del kvar av det här. Vi ska se hur det går för grabbarna. Som vanligt kommer jag springande. Jag känner att jag kommer springande in i det här programmet hela tiden. Mm, det är för att du inte har någon koll. Det är för att Kalle med kollen tror jag. Nu har jag varit nere och tittat på camp lite grann. Tyckte du då? Ja, det är okej. Det var bra stämning. Det var ju den här marken igen. Alltså jordbävningskänslan. Mm. Det blir ju det på Hawaii i och med att det är så mycket folk. Det är synd att de är för fega för att våga visa sig i tv. Det är väldigt tråkigt. Ja. Det är väldigt tråkigt för man sitter här och vill visa det. Men då har vi någonting annat att visa istället. Och det är Magnus Bengtsson. Välkommen hit. Tack så mycket. Hur är läget? Jo, det är bara fint faktiskt, skulle jag säga. Visst är det en underbar Hultsfredsdag? Ja, det är typ den bästa dagen, rent vädermässigt är det faktiskt den bästa dagen på året så här långt. Måste det vara. Och som en sann tv-man så går du ingenstans utan en kamera. Nej, faktum är att jag har investerat i en Super 8-kamera. Ja. Som jag kan filma lite. Och det är alltså film i? Absolut. Varför Super 8 som gäller? Nej, jag vet inte, men det är skithäftigt. För att det ser coolt ut. Jag vet. Magnus har ett smeknamn som är lo-fi. Lite beroende på att han gillar amerikansk lo-fi rock. Och som helt osökt så är det faktiskt det som står näst på programmet. Jay Maskis and the Fog. Magnus Bengtsson. Det är en fruktansvärt bra övergång måste jag säga. Från en Super 8-kamera till lo-fi. Ja, okay. Ja. Men vad säger du? Vad har du för förväntningar på Jay? Ja. Ganska stora förväntningar ändå liksom. Han är, eller förväntningar liksom, men Jay Maskis är ändå en sann gitarrgud. Men han är ju det. Han är ju extremt duktig gitarrist och bra låtskrivare. Har gjort otroligt mycket klassiska grejer, även om det kanske har fanat lite de sista åren. Så efter jag förstår så kommer han spela mycket gammalt och sådär också. Även om det är The Fog nu, med Fog då, så kommer han väl spela Dinosaur-låtar och sådär liksom. Okay. Vi ska ta en titt på vad som händer nere vid Pampas-scenen. Lotta, du är där va? Ja, jag är här och det är massor med folk och de flesta har faktiskt Dinosaur Junior-tröjor. Så att det är väl sådana människor som är här som gillar Dinosaur och har fortsatt gilla Jay Maskis. Jag vet att Jay Maskis står på scenen redan bakom en högtalare, så det är bara han vi väntar på. Det låter fantastiskt. Vet folk om, som vi vet, att Jay faktiskt kommer att köra gamla Dinosaur Junior-låtar ikväll? Det vågar jag inte säga, men det tror jag. Själv då? Är du ett gammalt Dinosaur-fan? Absolut, absolut. Det ska bli ett nöje att se dem faktiskt. Någon låt som du absolut vill höra? Feel the Pain. Vi är med publiken också tydligen. Tack så mycket Lotta. Nu kommer de på. Tack så mycket. Vi ska alltså bara rätta till lite ljud och sen går vi direkt ner till Pampas-scenen. Magnus, när såg du Jay första gången live? Nej, det var ganska sent. Jag såg det när han spelade på Vattenfestivalen. Jag tror det var 90. 97 eller kan det vara det? 97 eller 98? Jag var också där då. Jag var där också. Alltså det var intressant då tycker jag. Du snackade om att han är en bra gitarrist. Ja. Och där blev det nästan för bra. Ja, men det är klart det blir alla sådana gitarrhjältar. Det blir ju såhär liksom gitarronan i liksom. Det blir en orgie och allt det där. Men det, jag vet inte. Han har faktiskt någonting som är rätt coolt när han spelar. Han känns ändå som att han, det finns en melodi i allting ändå liksom. Det är inte bara sådär Yngve-snappt liksom, utan det är ändå en melodi oftast tycker jag. Så att han kommer undan lite mer med det. Han har ju snackat någon gång, han gillar ju att spela trummor. Han är ju gammal trummis i början, Wounded Knee, gammalt punkband och sen har ju lirat med olika band och spelat trummor på deras plattor. Han har snackat någon gång om att han egentligen är en kille som spelar trummor på gitarr liksom. Att det är liksom, det ska vara mycket och det ska hända grejer för att egentligen är det ju trummor han gillar. En animal på gitarr helt enkelt. Några låtar då Mange som du vill höra idag? Ja, Feel the Pain är ju givetvis en klassiker, men jag tycker Where You Been är den plattan som ändå är, jag menar, det är den största kommersiella framgången också gissar jag. I alla fall som platta tror jag. Och liksom nästan alla låtar därifrån, Going Home och Out There, Start Shopping och Going Home vill jag höra. Ja, verkligen. Mycket bra låt. Mm. Green Mind vill jag höra i princip varenda låt från Wagon till exempel. Bug också, alltså Freak Scene till exempel. Det är så roligt för alla. Alla brukar alltid så här snacka om att det där är liksom de har bästa solot någonsin sådär, Get Me och just Freaks In och sådär. Ja. Han har ju Mike Watt med sig på scenen också, basisten, gamla Minutemen, Firehose bland annat. Jag kan säga att jag har ganska dålig koll på det faktiskt, jag vet, jag träffade, gjorde en intervju här förut och han var ju extremt, till skillnad från Jay Maskis så pratade han i alla fall ganska lätt. Vad sa Jay då i intervjun? Jag vet att du också han säger så här typ, det här är Jay. Ja men vi kör den här då. Ja. Ja, tjena Jay. Jättekul att du är i Hultsfred och du har släppt en ny platta och den är jättebra. Och vad väntar du av spelningen ikväll?
Ja, typ så är det. Men, en del. Ja, precis. Ja. Ja, men han säger ju inte mycket, men alltså det är så här, intervjutekniken mot honom är att man ska vänta i 30 sekunder typ liksom. Sen kommer det kanske ut något svar. Han berättar bland annat att Lou Barlow, som sedermera var med i Sabado, eller är med i Sabado då, han var ju med i Dinosaur Junior och blev kickad, basisten där. Och han sa det så att varför blev han kickad typ, tyckte jag så här. Han pratade ingenting i början när vi spelade de första åren så här. Sen så började han öppna munnen och börja prata och kom jag på att han nog inte var någon trevlig person. Liksom, så här. Men det tog också typ så här 30 sekunder innan Jay kom fram till att han bara satt så här först. Och säger ingenting. Liksom. Det är... Han börjar bli riktigt gråhårig nu också. Ja, alltså, och de där glasögonen är inte snygga. Alltså. Nej, men det spelar ingen roll. Han är ju ändå en av dem. Han har alltid sett risig ut. Och det är så skönt att det aldrig någonsin har varit snack om att försöka sälja Dinosaur liksom, på Jay. Jag menar, han är ju sån total frontfigur för bandet. Ja, men ändå är det inte alls någonting som går att sälja på. Nej. Nej, men det, jag vet inte. Det är lite intressant tycker jag, för att Where You Been då, som blev stor succé, och sen Feel the Pain framför allt, den som från Without a Sound-plattan efter, som var ändå med den videon han spelade golf och sådär liksom. Det var ändå, alla var med och på och sådär. Sen så dog det lite grann, men egentligen har han inte gjort, alltså lite sämre tycker jag. Men, eller inte sämre, utan det är bara att han har upprepat samma sak hela tiden. Mm. Och även lite grann med The Fog, fast jag tycker att det är lite kanske... Jag tycker det är steg tillbaka i rätt riktning. Det kanske är det, för jag gav den en extra chans lite inför festivalen och tänkte jag måste lyssna några fler gånger liksom. Och så kände jag, men det här är inte så dåligt alltså. Jag tycker att det har aldrig varit dåligt, men det här är, jag tycker det är bra. Mm. Kommer Dinosaur Junior komma tillbaka också? Nej, det tror inte jag hans, alltså. Det var ju han som var Dinosaur och när han nu valt att pensionera bandet och starta ett annat band som låter likadant och spela Dinosaur-låtar, så är det ju... Jo, så här kan jag säga på det. Dinosaur finns och har funnits hela tiden, för Jay Maskis är Dinosaur Junior. Så att absolut, ja. Men han kommer nog aldrig kalla det för Dinosaur Junior igen. Nej. Det tror jag inte. Nej. Han skulle kunna kalla det för The Jay Maskis Solo Project, tycker jag. För att han spelar fan med... framförallt experience. På, ja, men liksom, verkligen. För framförallt på Dinosaur-tiden så var det extremt mycket så han kunde så här, spela trummor, gitarr, skriva alla låtar, producera och sjunga givetvis och allt. Och det bara kändes som att han gjorde ju allting själv ändå. Ja, ja. Men alltså, är det bra att samma kille, alltså, i det här fallet så blir det ju bra liksom, men han gör allting själv. Är det inte bra att få lite input från andra människor? Liksom? Jag tror att han sa det faktiskt när jag gjorde en intervju nu, att alla utifrån ser det som att han, det är hans grej, men han har inte riktigt tänkt på det så, tror inte jag. Men jag vet, jag gjorde en intervju då under Vattenfestivalen, så frågade jag just det så här, att du spelar trummor och gör allt det här liksom, och så här. Och då på klassisk Jay Maskis nivå liksom, så säger han bara så här, so what about the question liksom, istället för han ville jag skulle formulera det, tyckte jag, varför bildar du inte ett soloprojekt istället liksom, men no, never thought about that. Vi väntar alltså på att få gå till Pampas, och det är alldeles strax klara med ljudet, ska jag tro. Amerikansk lo-fi rock då, som är ditt stora hjärte, det var det kanske, jag vet inte. Ja. Ja, jag tycker just om det. Nu, vad händer på den scenen just nu? Jag vet faktiskt inte så jättemycket. Jag vet inte, det begreppet känns ganska så här dött överhuvudtaget, skulle jag vilja säga. För att, ja, men det gör ju det. Alltså, med, vadå? Om det nu står för att spela in på så här fyrkanalig porta liksom, som Century Doe, Sabado och Folk Implosion och så här grejer. Okej, det finns i och för sig, för att det, Magnetic Fields tror jag jobbar lite enligt en stil. Någon som kommer till Accelerator i år och hörde ett band som heter Moldy Peaches. Ja, de är väldigt mycket så. Alltså, det är ju riktigt bra. Alltså. Ja, riktigt, ja, men riktigt Accelerator bra. Kommer att bli en fantastisk festival. Det kommer inte bli lika stora namn som det här givetvis, men ändå. Nej. Skithäftigt tycker jag att de tar dit. Hoppas det kommer folk till det, för det är verkligen något. Vad tycker du om Hultsfred i år då, i övrigt? Mycket bra. Alltså jag tycker det är så roligt att de två senaste åren känns det som att det har varit svensk musik som har gått ganska bra hem även kommersiellt. Och nu menar jag då, till skillnad från att kanske det har ju alltid funnits svensk musik som har funkat, men då kanske det har varit så här E-Type och Euro-grejer. Mm. Nu känns det ändå som att Kent har funnits länge och så vidare. Så här, men ta Håkan, Hellström, Ark, Sahara, Sahara Hot Nights. Ja, visst. Och så där, det är så kvalitativ musik. Nu pratar vi bara om de som har liksom utav de större grejerna liksom. Men jag menar, sen finns det på en lägre nivå. Jag tycker faktiskt det är skitbra många svenska grejer, framförallt de som är roligt tycker jag. Ja. Med hela Göteborg framförallt liksom, med Håkan, Soundtrack,
Silver Bullet, Bad Cash Quartet. Jag såg slutet på Bad Cash Quartet-spelningen. Väldigt, väldigt bra alltså. Ja, du sa det. Jag var ju tyvärr inte där riktigt. Men jag menar, de är ju ett bra band liksom. Ja. Och Silver Bullet imorgon, det kommer bra. Men det är verkligen, Göteborg regerar. Jag vet att det är en massa kravaller och skit där just nu. Men, men det är verkligen, musikmässigt så är det... Och Soundtrack of Lives betydelse för musiksverige, det är helt otroligt alltså. Mm. För de är ändå med och producerar alla de andra bra banden. Mm. Mm. De och så banden från Norrland liksom. Det är ja. Hives, Randy liksom. Mm. Men om orden så dundrar vi iväg till Jay Maskis, till Pampascenen. Great.
This is an old one, it's called Little Furry Thing. We'll be right back.
tip off, there's a saboteur right there. Little message, it's I got a wall play. I need God to stop this mother life away. Give me the strength to go, the strength to stay. Baby, why don't we? Baby, why don't we?
seen enough to hide, but I seem too much to try. It's always weirdness, why? If you brush, you brush, you'll cry. The weirdness flows between us, and what the devil sees us. We seem to can't believe us, can't say who we are. I hold me up.
We'll be right back.
Jello Biafra. My first stage dive was at your gig. And you live to tell about it. I'm not sure I did, but I'm here anyway. This is for everybody in jail in Göteborg right now. It's called No Fun. Vad vore Hultsfred utan alla sköna överraskningar? Här går alltså Jello Biafra upp och kör med Jay Maskis and the Fog. No fun. Roligt, roligt. Han såg ganska fräsch ut och vid god vigör. Jäklar vad han hoppar omkring. Jag tror att vi ska ta och titta nu innan eventuella extra nummer vad som händer ikväll. Klockan 10 går det helikopters på Hawaii-scenen. Vi är självklart där 23.45. Magnus Karlsson i teaterladan. 12:30 Manic Street Preachers på Hawaii-scenen och klockan 13:45 Stoner Rock med Queens of the Stone Age från Pampas. Vi har fortfarande ganska mycket liv borta på Pampas-scenen, så jag undrar om inte Jay Maskis blir tvungen att masa sig upp. Ni såg alltså nyss Jello Biafra göra ett bejublat inhopp sist ut i hans konsert. Jag hoppas ni lade märke till basisten också, Mike Watt, vilket snyggt skägg han hade, vilken snygg spelstil han har. Vad tror vi? Det blir nog inga extra nummer för att precis reda på, utan vi tar istället ett kort avbrott och kommer tillbaka med helikopters. Sitt kvar.